Hej allihopa, det här är Claes-Göran Olofsson och idag hade jag tänkt att visa er ett krig så att säga. Ett krig som pågår varje dag och som har pågått i mer än 100 år. Kommer säkert kanske fortsätta i mer än 100 år till. Och jag ska visa er vad jag menar här och jag har faktiskt båda kompetenterna som det gäller här hos mig här ikväll. Jag ska visa här nu vilka det rör sig om. Ska vi se. Här har vi alltså Coca-Cola och Pepsi. Det är de det handlar om. Som ni ser här så har vi Coca-Cola här. Det är den ena ringhörnan. Och sen har vi då Pepsi i ena ringhörnan. Jag ska vara domare. Och jag ska dricka Coca-Cola och Pepsi i ungefär 10 dagar ungefär. Och med start antingen idag eller imorgon. Och på hur det blir. Men då ska jag dricka varannan cola, Coca-Cola och varannan Pepsi. Varannan Coca-Cola och varannan Pepsi. Och då så tänker jag hålla på tills det här bordet är slut på läsk så att säga. Och som ni ser, det är liksom det är samma volym på de olika läskedryckerna. Så en läskedryck, den är inte liksom det är lika mycket Pepsi som det är cola på bordet. Det är liksom så det är, som ni ser också så har jag en stor 2 liters Coca-Cola där. Sen har jag har inte en står 2 liters Pepsi på bordet, men jag har kompenserat det genom att ta en liten Pepsi på 5 deciliter. Sen har jag tagit en Pepsi på 1,5 liter. Så att det är väl ungefär, ska vi se här, 6, 7, 8, 9 liter tror jag, om jag räknar rätt här. 9 liter ungefär på hela bordet då. Så och det är det liksom, det är exakt samma volym för både Coca-Cola och Pepsi. Så det är vad jag kommer att göra och det ska bli ett intressant battle. Och jag kommer ju så att säga dricka läskedryckerna både kallt och varmt och till olika middagar och så vidare också. Och det är mycket för att de ska få en ärlig chans båda två sorterna. Så att om 10 dagar ungefär så kommer jag att delge er ett resultat vem som har vunnit. Coca-Cola eller Pepsi. Och ha det bra allihopa där ute, så hoppas jag att ni följer den här tävlingen mellan de här två. Ha det gott allihopa, så det kommer jag att säga hur det blir. Hej då!